lämnar jag ordet till Inge. Tack så mycket och tack för att jag fick komma hit. Jag tänkte jag skulle ta och presentera det liggande förslaget då till ett nytt bibliotek här. Det är som så att vi har tittat över våra ytor och försöker se hur vi kan effektivisera och minska våra kostnader på fastighetssidan. Vad vi gör då är att vi öppnar upp en ingång in till Folkets hus. Vi stänger då den här ingången som går in till foajén där borta och använder den bara som nödutgång, jag ska peka på det här sen. Och detta för att möjliggöra en ingång in till biblioteket och som att vi kan stänga och låsa biblioteket med sen. Och vår biblioteksarkitekt har lagt det här förslaget och det innehåller en hel del spännande saker. Bland annat om du ser i mitten av det här förslaget så står det små barn. Det är alltså en speciell hörna för elionställd utrymme för lässtunder och för pedagogiskt att man kan samla grupper med små barn och allt sånt där. Runt hyllor som är lite lägre där i mitten också. Det finns även möjligheter att visa film och sånt där också. Vi tror att det här kommer kunna bli ett väldigt bra bibliotek. Personalen är väldigt entusiastiska. Vi har haft samråd med dem. Kostnaden för det här förslaget är som sagt 5,5 miljoner och det här innebär då en effektivisering även av vår fastighetsbudget. Och vi skulle teoretiskt kunna bygga det här under en väldigt bra tidpunkt under vintern, för det är ett bra vinterjobb. Och vi skulle kunna ha en invigning någon gång under våren eller början av hösten nästa år. Då Filipstad fyller 400 år, vilket skulle kunna vara väldigt trevligt, tycker vi som jobbar med det här. Vi faller kommunstyrelsens förslag. Ja. Ja. Frågan om alkolås i fordon som kommunen använder är inte ny i Filipstad. Alkoholpåverkade förare har fortsatt att skörda liv och åsamka lidande. Såväl individer som samhälle har drabbats av onödiga kostnader sedan interpellationen lades till handlingarna på sommaren 2006, alltså min första interpellation, det här är då den tredje ärendet. Det finns inget hinder för att införa det här formellt. Trots det har man inte lyckats införa det på 7 års tid. Jag förutsätter att personal i Filipstads kommun är nyktra vid arbetsplatsen, varken man kör bil eller utrustning. Och då är det ju att jämföra, är det risken större än andra, är det där vi ska lägga på, är det så pass funktionellt så att vi gör det vi vill att det ska göra. För jag kan hålla med att det har tagit för lång tid, framförallt vad det gäller med regelverk. Alltså. Men sen, det är en vägning om vad är det effektivaste. Jag ska inte nu eller det, jag vet inte. Jag tycker vi ska ta upp det ihop att vi gör övriga övervägande. Om buskörningen. Jag har försökt ett flertal gånger att ringa 114 14 till polisen. Och någon gång så, ja, du är placerad i kö nummer 32 är din plats. Då var det en Volvo, som en diesel-Volvo som varenda gång han såg snyggt, fint klädda barn och familjer så gasade han på. Man såg inte familjen som gick till skolan. Det blev ett svart moln. Och då blev jag sinnuk, som de säger upp i Dalarna. Och jag blev kopplad till en polis och sen till en tredje. Och han sa så här: vi har börjat nu med att skriva upp i ett speciellt register. Och han tog registreringsnumret. Varenda gång som någon polis i Värmland ser den här eller åker till Filipstad så kollar vi det här. Trots att det är sommarlov nu så kan jag inte undgå att ännu en gång nämna varför inte mer görs åt klottret. Nu när turisterna kommer och man åker igenom den här genomfarten och kommunen skulle kunna gå före med gott exempel och få bort klottret för att vi ska ha en snygg och fin och välkomnande stad. På senaste polisstyrelsemöte så fick vi redogjort kring det här med klotter. Så man vet att Filipstad är en av de kommuner som är drabbade värst i Värmland. Så det jag har gjort är att jag vet fullmäktiges ordförande att vi i fullmäktige ska få hit en polis som håller på och jobbar det här med just klotter. Det här med klotter har spritt sig, så de här tagsen som de gör så går man ihop i grupper nu tydligen och gör sin egen tags plus en liten krumelur till som betyder att det är gruppen som har gjort det här. Och de vill ju synas, så det är ju det bästa de vet när klotter får vara kvar. Så det är ju därför viktigt att prioritera och få bort klotter så fort som möjligt.
När det blir sommar så vill många kunna ta ett dopp i någon av de många sjöar som finns runt om i Filipstads kommun. För den som är rörelsehindrad är detta inte lätt. I flera kommuner har man kunnat lösa detta på ett enkelt sätt. Man kan till exempel lägga en smal gång med asfalt ner till vattnet för att sedan lägga en ramp från stranden och ner till vattnet. I investeringsbudget för 2011 ligger ett förslag om badplats vid Flakudden. Den badplatsen skulle få en bra placering, inte minst för rörelsehindrade, varför man vid framtagande av förslag till genomförande bör ta hänsyn till en handikappanpassning. Tack, Peter. Det slutar fullmäktige att remittera motionen till kommunstyrelsen.